Hejsan! Fredrik Karlsson från Stil FMR, sänker Genesis lite i bakgrunden. Jag vill först säga ett stort grattis till Finland, till oss finländare, till att vi får fira 100 år av självständighet idag. Det är ju helt makalöst och fantastiskt. Men vad jag egentligen tänkte prata några minuter med dig om bara är Stil FM-hjälpen. Vi drog igång i måndags en stor insamlingskampanj som går ut på att samla så mycket pengar som det bara är möjligt till Rädda Barnens Barnfond på Åland. Den börjar måndags, 4 december, och pågår till 31, och kulmen är ju 29 till 31 när jag, Peter och André låses in i en glasbur på torgscenen i Mariehamn och ska göra en maratonsändning på 64 timmar. Alltså det är ingen sömn egentligen att tala om, utan vi kommer att vara i buren i 64 timmar för att göra allt vi kan för att engagera dig och skänka så mycket pengar som möjligt och vara med på olika sätt och göra skillnad för barn på Åland. Läs gärna mer om Barnfonden på Rädda Barnens hemsida, eller gör som jag vill att du ska göra nu. Gå in på stillfmhjälpen.ax och se vad vi egentligen håller på med. Där har vi insamlingshjältar, stora företag som Optinova, Mogottfabriken med flera hundratals anställda som skramlar pengar och som Optinova sen kommer att dubblera och skänka till Still FM-hjälpen. Vi har företag som Rökerikiosken som kommer att skänka all sin senapsburksförsäljning under december till Still FM-hjälpen och Rädda Barnens Barnfond och många, många andra. Vi har en hel drös med aktioner. Jag tycker de är så fräna. Jag ser att budena nu är upp över 2500 euro totalt. Det är 100 kvadratmeter trally från Ålands skogsindustrier. Micke Björklund kan komma hem till just dig och laga en middag för 6 personer. Eller en fantastisk upplevelse, ett supervipp-paket. Du kan få åka Skärgårdshavets helikoptertjänst från Mariehamns flygfält till Geta och bo i ett eget klipphus på havsvidden. Kan du förstå? Jag får tuppskinn när jag pratar om det. Jag skulle så gärna vilja vara med och bjuda på den upplevelsen. Och det här är alltså aktioner som du hittar på stilfmhjälpen.ax. Det och mycket, mycket annat finns på den sidan. Besök sidan. Var med. Engagera dig. Är du ett företag och känner att jag vill också vara med och göra skillnad, ta kontakt med oss på Stil FM. Vi vill göra det här superbra. Vårt mål är att slå Musikhjälpens insamling per capita på Åland. Når vi 15 000 är det delmål 1, men jag tycker vi ska nå 30 000. En euro per ålänning, det ska vi fixa till Rädda Barnens Barnfond på Åland. Var med i Stil FM-hjälpen du också, och tusen tack för att du är det. Härlig självständighetsdag på dig! Hej då!